Klockan 20.40 så direkt sänder vi finalen av Per Gessle. Succéturné, en händig man. Hur känns det nu, Per? Det känns fantastiskt. Jag är så lycklig att vi har, som det ser ut, slipper regnet. Det är underbart och det kommer bli en fantastisk kväll. Stockholm är mycket speciellt att spela i. Men ni har haft mycket regn på den här turnén? Ja, i början av turnén var det väldigt mycket regn och det är livsfarligt. Det blir isgata på scenen när man riskerar att springa in i en basist eller något. Men sen har vi faktiskt sista veckan har faktiskt varit jättebra. Hur går du tillväga när du bestämmer vilka låtar som ska vara med? För jag menar, när du ska göra en platta, du vet ju att du är jättenoga med att det ska hänga ihop. Mm. Men du har ju några att välja på. Ja, det har blivit lite mycket. Till att börja med bestämde jag mig för att bara jobba med svenskt material. Så då stängde jag liksom dörren till Roxette och till Sun of a Plumber. Sen har det blivit, vi repeterade kanske, ja, testade 60-70 låtar faktiskt. Kommer snabbt ner till 30 och sen nu är vi är ungefär på 24, 25, 26, lite olika från kväll till kväll. Det handlar väldigt mycket om, precis som du säger, att få ett flow i programmet. Och det är ungefär en tredjedel Handyman, en tredjedel Massarin och en tredjedel Gyllene Tider-material som jag spelar. Låter det likadant varje kväll? Har ni samma power? I wish, nej. det här bandet är förmodligen det bästa band jag har spelat med, så det låter alltid väldigt bra. Men det är klart att vi kan själva se höjdpunkter under turnén, så det har verkligen varit fantastiskt. Vissa låtar så här, ikväll lät den fantastiskt bra, sången lät bra, körerna satt där. Det är ett underbart gäng att spela med. Får du kickar själv när du står där? Hela tiden. Och man får så mycket tillbaka från publiken och det är bara en ynnest att få vara med om detta. Jag är jättelycklig. Berätta lite om livet bakom, för det här är en stor cirkus. När all lokal personal är med så är det över 200 personer som det krävs för att få ihop en sån här turné. Ja, det är inte klokt. Men det är lite häftigt faktiskt att vara med. Allt från att sitta och käka middag i tälten eller besöka Bajamajan som är på lockplats. Det är häftigt, det är en lite zigenarliv, men det är häftigt, jag gillar det. Tänker du på det här när du sitter och skriver låtar, att det här ska jag stå med på scen? Nej, egentligen inte, men jag tillhör ju den generationen att det var liksom en logisk grej att man spelar i ett band och sen när man är klar med sina inspelningar så åker man upp på turné och spelar låtarna för folk liksom och testar dem. Och det sitter ju i, så jag tycker att det är inget projekt är riktigt komplett om inte du har testat det på folk i en live-situation. Så jag försöker ju turnera så mycket jag kan. Men Sverige är också ett ganska litet land, så att vi har bara varit ute en månad och gjort 20 spelningar nu. Och det känns ju som att vi har ju täckt den här marknaden, så att det är lite skillnad när man jobbar internationellt, då kan du ju hålla på ett år eller två. Vad känner du när du ser att nästan hela publiken kan varenda textrad? Ja, de kan texterna mycket bättre än jag faktiskt. Nej, det är häftigt. Det är otroligt coolt. 20.40 så sätter vi igång. Jag tror det är dags att du ger dig iväg och gör det i ordning. Ja. Det kommer att bli en bra kväll det här. Det kommer bli fantastiskt. Vi syns igen. Tja. Thank you.
som vill ha putt. Det är underbart att vara tillbaka i Stockholm såklart. Som ni kanske vet så detta sista spelningen på vår fantastiska turné. Det har varit en otrolig resa för oss och för mig. Och det känns förstås självklart extra kul att avsluta här i Stockholm. Vi tänkte köra lite gammalt och lite nytt. Tack.
tänkte fortsätta med en absolut sann historia. Hanna hade stormit kärleksliv. Hon kraschade alltid i samma bil. Hon hade tur, jag gick på söndagspromenad och hörde hennes ord. Så detta är vad jag sa. Jag kommer hem till dig, jag är en händig man. Jag finns för dig, jag kommer så fort jag bara kan. Jag lyssnar på dig, håller om dig, erbjuder en hand. Och vill du jag ska stanna, jag är en händig man. Det är som att fälla tårar på en ro. Lätt att göra när tisdagsnatt, en klarblån natt i månens sken. Hon var på väg mot en taxi hem, men jag tog min hatt och trollade fram en skatt i en promenad genom stan. Shalala.
nästan borta vid kärleken. Vid ett moln av hägg, hon sa här skiljs vår väg. Fingertoppar som rörde varann var allt vi hann innan hon försvann på promenad. Genom stan. Sha-la-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la. Hey-hey-hey. På promenad. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la. Genom stan. Sha-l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 a. På promenad. Sha-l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 a. Genom stan. Tack, tack! Den första, allra första plattan jag köpte måste ha varit på 60-talet, 67-68 någon gång. Det var en LP-skiva med The Kinks.
Jag vet inte om ni kommer ihåg LP-skivorna. Man måste vara väldigt gammal för att komma ihåg LP-skivor. Men i vilket fall som helst så har vi en hyllningslåt till The Kinks på en Handy Man-platta som går så här. Snälla,
Vilket gäng! Det är fantastiska. Det här är en sång som jag skrev när jag var typ 18-19 kanske. Då snackar vi 70-tal. Känner ni igen den så får ni gärna sjunga med såklart. När alla vännerna gått hem, festen är slut för länge sedan. Man ligger ensam i sin säng. När alla vännerna gått hem, när alla vännerna gått hem, och dörren har stängts igen, och mörkret det skrämmer igen. Tack, tack. Om ni undrar vad det är för människor som springer omkring här på scenen med kameror och så, så är det en videoinspelning. Vi har en DVD-inspelning. Så om ni viftar ordentligt så kanske ni kommer på film. Jag såg det från Massarinen. Lägg din arm omkring min hals så du är nära. Det finns inget mer ikväll du måste bära. Fäll ut ditt hår, en silvertår. Lägg ditt huvud mot min
could do. Om du bara vill, så säg till. Jag kan vara din vän när natten faller. Om du bara vill, öppna din dörr och bara våga släppa den in. Det bor en sorg i dina ögon som jag inte når. Det bor en sorg i ditt hjärta som är svår, så svår att förstå. Hur kom den dit? Den är svart som svart granit. Om du bara vill, så säg till. Jag kan vara din vän när natten faller. Om du bara vill, öppna din dörr och bara våga släppa någon in. Om du bara vill, så säg till. Say till, say till. Tack så hjärtligt. Jag brukar av någon konstig anledning skriva mina låtar på balkongen i Halmstad om sommaren. Detta är en typisk balkonglåt. Jag kände formen av din rygg. Jag kände att du låg på min arm och sov så stilla, tung och trygg. Din annan mjuk och varm. Och det var allt en vacker dröm. Ingenting i den är sann. Jag vaknar med ett ryck när jag förstår vi är från varann. Jag skulle vilja tänka klart. Jag skulle vilja tänka en underbar tanke. En underbar tanke idag. Och jag skulle vilja ha allt kvar. Jag skulle vilja tänka en underbar tanke. En underbar tanke idag. En underbar tanke idag. Jag vaknar alltid varje natt. Samma syn varenda. Tänka
tillbaka till 90-talet.
dags att presentera detta eminenta gäng jag har bakom mig. Det är en fantastisk resa vi har gjort. Som jag sa tidigare så är det här sista spelningen. Och ja, en jätteapplåd för vår basist Magnus Börjesson. Han är från Helsingborg. Och på keyboards en kille som har jobbat med mig sen mitten på 80-talet. Han har till exempel producerat alla Roxette-plattor. En klippa helt enkelt. Clarence Överman! Men ni vill inte veta vad det står på hans tatuering. Bredvid mig är en kille som ni kanske känner igen från gyllene tider. MP Persson! Och på trummor ifrån Lund och det eminenta bandet Brainpool, Jens Jansson! Och också ifrån Brainpool, bandets alltid hallå, mannen utan hatt, Kristoffer Lundqvist! Och sist men absolut inte minst, den helt fantastiska Helena Josefsson. Jag borde ha förstått det när du tittade på ett. Att allting har ett slut. Att allt det vackra är kort. Nu sitter jag och fryser på en regnig perron. Och här ja, här kommer alla känslorna på en och samma gång. Är ni med? Jag borde ha förstått dem när du tittade på att allting har ett slut, att allt är vackra. Du sitter jag och fryser.
vi måste lite bättre visningar. Nu ökar vi tempot lite, är ni med? Target.
fönster, ser på stan ifrån mitt fönster. Människor på rad i kö, äta, jobba, sova, dö. Samma sak i alla tider.
avstånd i ditt bruna hår. Om du kommer ihåg vad du kände just då, du visste från början det skulle bli vi två. Om du kommer ihåg, det var nästan igår. Och jag kommer ihåg hur mitt hjärta det slog, hur fingrarna sökte, hur läpparna log. Och jag kommer ihåg vad jag tänkte just då. Jag tror att du anade det skulle bli vi två. Jag kan komma ihåg, det var nästan igår. Vi var tillsammans hela natten, du och jag. Jag minns du sa att du var ensam liksom jag. Och jag minns den första gången dina ögon svarade ja. Och jag kommer ihåg nästan nu, nästan här. Det sägs att tiden står stilla när man blir kär. Och jag kommer ihåg vad jag önskar just då. Att tiden stod stilla i månader, år. Jag kan komma ihåg, det var nästan igår. Och vi dansar hela natten, du och jag. Jag minns du sa att du bodde ensam liksom jag. Och jag minns den första gången dina ögon svarar ja. Kommer du ihåg en vintertid? Du såg ett famlande, ramlande, ångande lokomotiv. Sen kom förvandlingen, den stora ljusa sommaren. Jag tycker om när jag ser dig vid min sida. Tycker om när du finns hos mig. Jag tror det aldrig kan bli bättre än så här för någon. Kommer du skrämmande människa och kysste hans hår. Sen förde vindarna vackra vilda fåglarna till mig. Jag tycker om när du tar på mig. Jag tycker
tycker om när du tar på mig. Jag tycker om när du tar på mig. Och säg som lite till gamla gyllene tidigdänga. We'll be right back.
Betsy, kan ni, kom igen. Ska vi ni är helt fantastiska. Tack så hjärtligt. Det är väldigt lätt att stå här på scenen. Men jag fattade faktiskt piken. Vi har ju glömt den. Stanna ute natten lång. Sommartider. Snurra
Jag sa tidigare att det, är sista spelningen på, den här turnén, och så är det ju. Skulle du passa på att tacka publiken i hela Sverige? Ni är helt enorma. Jag skulle tacka crewet och bandet och alla som har hjälpt till, sponsorer och skivbolag och brukningsbolag och familjer och sådär. Så jag önskar att ni får alla en fortsatt fin sommar, såklart. Och att vi syns igen inom kort. Så tack för ikväll. Jag har slarvat bort din adress, så jag sjunger en hälsning istället. Det är snö bakom min persien, och jag tror du hade tyckt det var vackert. Du ligger där i solen under palmer och tänker säkert inte på mig. Och din hud blir varm och brun, och ditt vin, det är säkert sött som socker. Men längtar du hem någon gång, när tiden blir för lång, när vattnet blir för varmt för att svalka, eller när drinken blir så lång att du tappar sista orken. Jag sa det här hemma, du hör hemma. Jag har slarvat bort din adress, så jag sjunger min hälsning istället. Decemberfåglar kvittrar, kom. Jag vet, du hade tyckt om. Så jag sjunger min hälsning istället. Decemberfåglar kvittrar, kom. Och jag vet, du hade tyckt om dem. Ja, jag vet.
Vi ses igen! Tack för kväll!